Nu ska vi ut på ett äventyr igen, ett litet annorlunda äventyr. Ja, idag ska vi åka båt så långt dit vi kan. Nu ska vi åka båt. Hej Astrid, välkommen till Dyvik. Det är så här att bästa kompisen Joakim, han har köpt en båt som vi ska få följa med ut. Det här är alltså båt, det är en, vad är det, Nimbus 26. Nimbus 26. Och din dotter intygar att du kan köra den. Vi ska se, det ska bli spännande. Klart kan jag det. Ja, härligt. I alla fall i teori. Ja. Har du så här skepparexamen och grejer? Ja. Har du det? Det ser du väl. Tanken är att vi ska åka ut i skärgården. Och hitta någon ö. Sen ska vi tälta lite. I vår familj. Det är ju lite för det rörliga friluftslivet. Till slut, eller hur? Härligt. Vi åker från... skönt. Ja, det börjar fläkta. Det är skönt för det är 25 grader ute. Vi åker från Dyviks marina. Det är någon mil eller två från Åkersberga. Och vi är på insidan av Ljusterö kan man säga. Men nu drar vi ut mot havet. Är det hastigt? Ja. Juhu! Vedermödor och ett sökande som ligger ut lite på tiden ska nu gå i land här på vad som bara kan betraktas som jungfrulig jord där ytterst få människor tidigare har gått. Fall from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my will. I thought I let you know. The countryside, the water so. I wait up here. I just let it know. I wait along the corridor. Some would say they've seen me here before. Ja, vi sovit en morgon på Idskär. Och här sover man ju gott. Vi sov en bit in i skogen. Ser det ut? Ja, men där nere låg båten. Sen blev det lite dramatiskt i natt här. Kapten Note tyckte att sjön gick lite för hög. Han lättade ankar och åkte iväg och la sig på andra sidan ön. Vi ska se om vi ska... försöka klampa rakt igenom. Invänder.
Alltså det var jättejobbigt att ta sig över. Du gnäller så mycket. Ja, jag gnäller lite. Det var en spännande utmaning. En spännande utmaning. Åh, oh, här var mycket mygg. Bra jobbat. Som en chef! Hallå, båten! Vi gick... Hallå, eller? Snirklade oss igenom djungeln. Och kom på millimetern på båten. Då glider vi in i hamnen i Dyviks Maria igen efter en härlig dygn på sjön. Det här var ju faktiskt också vår juniövernattning, så nu är vi halvvägs på det här året och sovit ute. Känns inte som någon jätteutmaning kanske att göra det i juni sådär. Men nu har vi klarat 6 månader, kör vi på 6 månader till. Så om du hänger med oss, så kom ihåg att prenumerera. Nästa film blir antagligen när jag ska testa Packraft för första gången. Så jag drar iväg upp och ska göra imorgon i Rogen och Grövel. Det ska bli spännande. Men tack för att du hängde med dig själv. Trevligt.